Nu ska vi fortsätta måndagskvällen med Diskbänkssurrealister. Det är ett program om Håkan Alexanderssons och Carl Johan De Geers filmskapande. Res aldrig på enkel biljett. Så heter Håkan Alexanderssons och Carl Johan De Geers tredje långfilm. Redan titeln är minerad. Res aldrig på enkel biljett. Och ändå är det precis vad vi alla måste göra. Vi föds, lever och färdas dag för dag, timme för timme mot dödens slutstation. Förvisso utan återvändo. Ingen av oss har returresan bokad annat än i drömmarnas innersta kärnor. Detta är Investigatorn. En man besläktad med den ensamma hjälten i den hårdkokta deckartraditionen. Han kastas in i en kamp på liv och död med den store Hassan. Tidigare framstående trollkarl. Numera vetenskapsman med sensationella upptäckter och hemska planer. Ett ont genius av samma skrot och korn som de gamla hederliga Bondfilmerna Ernst Stavro Blofeld eller Dr. No. Allt utspelar sig i en obestämbar eller mycket nära framtid då södra Japan av kända anledningar är obeboeligt och då man firar den 3 juni därför att det var då som jordbruksprodukterna åter kunde användas som människoföda. Den store Hassan förbereder det slutgiltiga brottet. Teletransportering av alla de människor som förlorat hoppet. En mystisk kvinna figurerar och Investigatorn söker efter ett uppdrag och efter samband och mönster i en jakt på sanningen. I mer än ett avseende är alla filmer en resa. Biobiljetten, just en enkel biljett in i en värld där filmkameran är fortskaffningsmedlet, klippningen logiken och där tal och musik gör världen fullständig. Men draget av resa i tid och rum och genom människors erfarenheter kan vara mer eller mindre tydligt. Hos Alexandersson De Geer har det alltid varit tydligt. Minns privatdetektiven Kants envisa sökande och fantastiska förvandlingsnummer från hårdkokt deckarslav till en mild, människoälskande pappa Freud. Det fanns en sån där höfthållare, en sån där skärsak hemma i alla fall, så det måste ha funnits en mamma. Eller långfilmen Tvätten som kom här om året. Och där de evigt vandrande luffarna plötsligt befann sig i en värld där kärleken mellan man och kvinna och mellan mor och dotter spann ett nät av milt och mycket löddrigt vansinne. En sådan resa ligger också redan i titeln på långfilmen Spårvagn till havet från 1986 där vi blickar in i en provokativt traditionell kärnfamilj och dess oförlösta liv. Ett liv som inte är annat än en omväg till havet, där urnan med askan ska tömmas. Mamma! Havet! Ett kammarspel om kärleken och konsten, omgärdat av batterier av klirrande vin- och tintoflaskor och vidbrända isterband, och där kollisionen mellan verkligheten och hur vi vill att verkligheten ska vara är överrumplande tydlig och våldsam. Kan inte fortsätta så här längre, Manfred. Vi klarar det inte själva. Det finns inga problem. Eller den tillhörande kortfilmen Råttresan, som effektivt vidgade perspektivet från spårvagn till havet med en berättelse om den enda kvarvarande människans färd över ett hav i ett badkar
och där en serie obegripliga råttexperiment är sysselsättningen innan den sista vilan. Deras tv-serier och filmer har fungerat lite som anarkistiska bomber i tv-korridorer och mot klagomurar. Upprört de som vet vad som är lämpligt att visa barn sedan man själv studerat och bedömt innehåll och utförande. Vadå? Barnprogram i TV2! Provokationen mot den goda smaken, ja visst. Men alla Alexandersson de Geers filmer har varit stiliserade och fyllda av självironiska knorrar och humoristiska säkerhetsventiler. Privatdetektiven. Kant. Min far dog av ett kulhål. Han var en detektiv. Skottstrider och slagsmål. Av sånt bestod mitt liv. Men sprängdeg, krut och whisky, det struntar jag nu. Här på Västmannagatan 81 i Vasastan i Stockholm fanns sedan sekelskiftet någon gång Otto Meijers konstgjuteri, där man gjutit många välkända jättestatyer. På 1960-talet slog gjuteriet igen, och 1982 öppnade där istället Meijer-ateljéerna, filmateljéer av fotograferna och filmarna Håkan Alexandersson och Carl Johan de Geer. Namnet Meijer-ateljéerna var givet, men att det påminner om det berömda Metro-Goldwyn-Mayer i Hollywood gör ju inget, trots att de här Mayer-filmarna gör sina produktioner med rekordlåg budget, utan att man gör avkall på estetiken. Det här stora femvåningshuset har varit mycket användbart som inspelningsplats med sina många bizarra gångar och rum av olika storlek och takhöjd. De vindlande trapporna, dörrarna som ibland öppnar sig rakt ut i tomma intet. Det stampade jordgolvet, stort som ett rejält potatisland, där konstgjuteriet grävde ner statyerna för att de skulle svalna likformigt. I Resa aldrig på enkel biljett gräver filmarna ner sina skådisar upp till öronen, eller använder jordgolvet som gravplats i skräckscenerna. Den magnifika ugnen från 1960-talet uppe på tredje våningen, som ser ut som Fantomens dödskallegrotta i miniatyr, har använts i kortfilmen Råttresan. Men nu har Alexandersson de Geer gjort sin sista film i Meijer-ateljéerna. Huset ska nu renoveras och inrymma annan verksamhet. Men det är här de har gjort privatdetektiven Kant, tvätten, spårvagn till havet, ett antal kortfilmer och Res aldrig på enkel biljett sen de hittade sin inspelningsplats en iskall januaridag 1982. Men ni tog det alltså in genom att slå er? Ja, det fick vi genom av hyresvärden. De sa att det finns inga dörrar eller så. Utan att tjuvarna brukar gå in, klättra över murarna från Dalagatan och gå balansgång över muren och gå in genom ett fönster på andra våningen. Och det fick vi också göra. Och titta på det. Och sen sa vi ja nästa dag. Sen skickade vi efter en låsmed som fick ta upp alla dörrar och sätta nya lås i dem och laga dem som var sönderslagna och söndersparkade.
Säg någonting. Snälla. Annars kanske jag blir ledsen. Med Res aldrig på enkel biljett ökar Håkan Alexandersson och Carl Johan De Geer trycket och allvaret. Den här filmen är laddad med ett bildspråk och ett innehåll som bokstavligen sparkar in våra skyddsdörrar. Svängarna tas ut. Inga effekter sparas. Inga närbilder går för nära för att skärpan ska förloras. Ingen eld är tillräckligt het för att undvikas. Ingen brutalitet nog våldsam. Här svettas, skiter och knullar människor i en garanterat barnförbjuden skildring av den ensamma människans försök att hitta en mening i existensens mysterium. Har ni tänkt på att det finns två sätt att se på människan? Och att båda är lika sanna? Det ena är att människan är mycket robust och anpassningsbar och kan leva länge och lyckligt under förhållanden som förefaller orimliga. Det andra är följande. Människan lider hela sitt liv av plågsamma minnen från barndomen som inte går att resonera bort. Och tillvaron blir mer än något annat, en längtan efter befrielse. Denna tunga, återkommande och gudalika stämma anger både tonen av ödesdrama och mardröm. Vem berättar egentligen för vem? Men ändå, det kan finnas skäl att berätta denna historia om en investigator. En bitter person som påminner starkt om figurer i vår egen tids berättelser om brott och straff. Jag är ovanifrån. I en av denna världen. Jag är icke av denna världen. Skål på er allihopa. Hästar, bruna kvinnor, champagne. Jag har ju på planscher. I Res aldrig på enkel biljett finns inga ytliga identifikationsmöjligheter. Inga traditionellt realistiska vilopunkter. Inga små lämpliga krokar att ordentligt hänga upp våra upplevelser på. Detta är en film som utgår från drömmens, eller snarare mardrömmens, verklighet. En verklighet som alltid är starkare, mer fylld av färger och lukter och riktiga utlevda känslor och fantasier än den verklighet vi normalt brukar kalla vår. Vinden blåser vart den vill och du hör dess sus. Jag vill hem. Men du vet inte varifrån den kommer. Eller vart den far. Det är bara uppför trapporna. Och till höger. Bakom staketet. Hem. En klump molekyler som vill hem. Vanliga ungdomar, de älskar ju skräckfilm och vampyrer och Dracula och allt sammans. De går ju hyrde på video varenda kväll, tycker det är urmysigt. Så det är ju inget som är illa omtyckt egentligen. Skräckfilmsrekvisita har ju alltid varit symbolen för en mysig kväll, så att säga. Det är som att de som har använt den här rekvisitan förut, de har inte litat på den riktigt, utan de har gjort det med en underlig distans. Det här med att ni filmar så mycket gravurnor och skelett från DDR och annat, och sen så blir ni så förvånade om folk tycker att ni är provokativa. Folk är inte det. Det är inte det folk är provocerade av. De är provocerade av något odefinierbart. Redan tårtan var folk provocerade av att bagarna inte kunde hantera sina redskap ordentligt, utan så att säga föreföll hjälplösa mot omvärlden, tror jag det var. För att många blev väldigt illa berörda. Och den där. Barn har ofta behov av att överdriva för att förtydliga och bearbeta material. Håller ni med om det? Jo, men barn har väl inte större behov av att överdriva än vad konstnärer har. För att så att säga visa på någonting. Är ni kvar i pojkstadiet, menar ni? Nej, vi är konstnärer och då måste man ju också förtydliga.
och lyfta fram. Det är ju så att säga samma sak. Man säger att barnen har ju där en attityd som är, borde vara förebilden för konstnärlig verksamhet. Och som kanske blir bortglömd eller... Men när man hör det måste finnas en hämningslöshet, ett slags att man tar konsekvenserna av varje sak och driver det till sin spets. Håkan Alexandersson och Carl-Johan De Geer är autörer. Självständiga konstnärer på vandring genom den svenska filmens annars så trista och förutsägbara landskap. Men kursen under deras 15-åriga filmproduktion, som alltså omfattar tv-serier för barn och för vuxna, och under de senaste åren biograffilmer, är konsekvent. Har man ett djurs kiss, då har man också djurets sjukdom. De är oavbrutet fascinerade inför att vi lever i en värld där verkligheten inte accepteras. Att våra sinnen sedan länge tycks vara ockuperade av färdigförpackade förväntningar av hur allt är och därmed bör skildras. Allt från en balja skitig disk till våra innersta svarta helvetesvisioner. Är det äkta skit där uppe på väggen? Ja, det är helt äkta. Det är alltså sen... Ja, det är alltså lagrat sen år 1900. Och din tanke var att behålla det och inte göra någonting annat? Det skulle ju vara skandal om man tog bort det. Ibland så får jag en känsla av att det är som traditionellt fult gör ni vackert. Och det som är traditionellt vackert gör ni fult. Det är ju, vad som är fult och vackert är helt relaterat till tidens fördomar. Det var just i det här köket som den här diskbänkssurrealismen utspelar sig. De bär ut vansinnig mat som man sen häller ner i diskbaljan och även stearinljus och annat sånt. Va? Ja. Men det är just den ena av de scener som också väckt anstöt när folk har diskuterat filmen. Ja, men jag har två barn och det som de rester de lämnar efter sig är precis likadana. Det får man skrapa med båtskrapa av. Du kan alltså inte alls förstå när folk tycker då att detta är tabubelagt i svenska rena hem nu för tiden. Jo, jag kan förstå det, men om jag försöker förstå det så är det samtidigt ohyggligt tragiskt. Varför då? Därför att det visar det andliga tillståndet i Sverige. Om man reagerar för yttre men inte inre. Ja, nej, men att det är någonting som man försöker tränga undan. De mörka sidorna i personligheten som då representeras av smutsen. Det är ju gammal, klassisk, freudianska saker. Du ser så oskyldig ut när du säger det. Jag är väldigt oskyldig, därför att det är inget konstigt. Det är inget konstigt. Det är inte vi som är konstiga, det är samhället som är konstigt. Och det är de flesta som är konstiga. Som vill ha det här renställare. Res aldrig på enkel biljett är Håkan Alexanderssons och Carl-Johan De Geers hittills största produktion. Resultatet är en film som tar tillvara den stora vita dukens möjligheter och utmaningar. Det är också mycket följdriktigt att de då väljer att berätta en historia som faktiskt handlar om ingenting mer eller mindre än livet, sexualiteten och döden. Och att de berättar det på ett sätt som inte går att undfly. För bakom vad ska vi ta skydd inför dessa bilder? Bakom oss själva, det går inte. Alla bär vi ju på skräck, ångest och svarta fantasier. Alla har vi, eller borde ha, en djup känsla för hur tunn hinnan är som skiljer oss från den stora katastrofen. Så får vi då här se en naken bild av människan som strävar fram. Inte likt några båtar ständigt drivna tillbaka mot ett romantiskt förflutet. Utan som en ensam krypande insekt fram mot den stora gåtan. Den stora stillheten och den stora tystnaden i döden. Thank you.
Res aldrig på enkel biljett är en berättelse som öppnar sig inåt mot oss själva, men också ut mot vår tid och mot en rad företeelser. Så är teletransporteringen, den stora Hassans slutgiltiga trick, en fråga om att ockupera människors förhoppningar om att allt skulle kunna vara annorlunda. Skrämmande likt de frisläppta krafter som i gigantiska kampanjer urholkar livet i dagens samhälle. Vi ska ju alla vara unga och vackra, och vi ska genom en evig konsumtion fördriva vetskapen om våra enkla biljetter. Och det skräckinjagande resultatet av teletransporteringen, gåtan vars lösning i Investigatorn så småningom kan bevittna, vad är det om inte en direkt koppling till vår tids tydligaste symbol för ondskan, det industriella folkmordet? Kära tittare, befrielsen väntar! Nu när Alexandersson De Geer har laddat sin film med mycket starka effekter har de självfallet kvar sin scenografiska säkerhet. Lusten att berätta i rum och bilder mer än i ord. Dialoglistan till Res aldrig på enkel biljett omfattar inte många sidor. Orden är bara en del av en helhet. På ett sätt som vi allt för sällan möter i dagens filmutbud, där berättelserna där uppe på den vita duken allt mer tenderar att glida samman med de eviga och stereotypiska serier inspelade i lika eviga och stereotypiska miljöer som televisionen urholkar vårt bildseende med. Först tycker jag att det mest ser ut som en sopstation med en massa bråte överallt. Du har tagit hit dina egna gamla grejer alltså för att Ja, jag har tagit hit mycket grejer, men Alla tar hit sin skit alltså. För att här är förvandlas det från skit till rekvisita, helt enkelt. Alla, när alla vet adressen för den här typen av saker så strömmar de här sakerna hit av sig själva. Och därför är det bra med ett helt femvåningshus. Skenet bedrar alltså. Det här, det är ett kreativt kaos där allt som på ytan ser ut som skräp används i filmerna. Kanske är den här okonventionella rekvisitan och sättet att använda den en av förutsättningarna för att Meyer-ateljéerna kan få ut så mycket av sina budgetar. Att man på olika fantasifulla sätt kan använda sina knappa resurser för att skapa magiska filmmiljöer. Som att förvandla en grönländsk hundsläde till en sliten trappa i Res aldrig på enkel biljett. Men det är också så att de här föremålen har en egen utstrålning, en autenticitet. I deras filmer står alltid humorn, grotesk eller underfundig, mot det svarta. Humorn som enligt författaren Umberto Eco ger en intellektuell och andlig frihet i förhållningssättet till liv och död. Han blev ju alldeles lugn så fort fetvaden täcker hela korven. Humor som ursprungligen betyder vätskebalans. Men i Res aldrig på enkel biljett jobbar Alexandersson De Geer så gott som utan den befriande humorn, satiren, parodin. Är de månne ute efter den klassiska teorin om katarsis, själslig rening, genom att se mardrömmarna gestaltade? Är det därför Alexandersson talar om traditionen från de gamla grekerna? Personligen föredrar jag dock deras speciella cocktail av humor som vätskebalans och som blir till ett starkt ljus i kulturens svarta hål. Vågar ni verkligen det? Jag menar, du och Carl Johan, ni har alltså gått på Konstfack. Ni har fått lära er vad som är traditionellt vackert, va? Jag menar, man kan ju säga ändå att de ideal som ni i så fall lärde er där på den klassiska skolan har ni väl i så fall djupt revolterat mot? Nej, det finns ingen motsättning. Nej, vi ingår ju i en tradition. Från de gamla grekerna.
Samtidigt speglar sig i Res aldrig på enkel biljett vad filmens berättarröst kallar vår tids historier i det makabra, ja rent av i kackelackans guldskimrande ryggsköld. Investigatorn, vem är det om inte en personifiering av en pojkaktig kärlek till det slags deckarhistorier där själva mysteriet inte är huvudsaken utan där ensamheten och känslan är det centrala. Berättelser där krafter härskar som inte den ensamme hjälten kan påverka eller bryta ner. Och nog ekar det av Raymond Chandler i både Res aldrig på enkel biljett eller i privatdetektiven Kant. Lyssna här på inledningsmeningarna i Chandler-deckaren Den lilla systern. På dörrens vattrade glasruta står det i flagnande svarta bokstäver Philip Marlowe, detektiva uppdrag. Det är en schabbig dörr längst bort i en schabbig korridor i ett hus av det slaget som var nytt ungefär samtidigt som det kakelklädda badrummet blev kulturens hörnsten. Världen är full av ruttna hålor. Precis som så ofta i den sortens deckare finns i Res aldrig på enkel biljett en illusionslös sammanfattning. Filmen har ett motto. Paradiset var en fälla. Kärleken en bluff. Och ingen ville veta sanningen. Landa! Var inte ni? Ni blir lurade! Res aldrig på enkel biljett är svart. Men som det sista fladdrande hoppet sen paradiset visat sig vara en fälla, kärleken en bluff och sanningen omöjlig att sprida, håller ändå Håkan Alexandersson och Carl-Johan De Geer dörren, ja, eller snarare kistlocket, på glänt. Som en blinkning till oss där ute i salongens mörker finns det trots allt ett handtag på insidan på slutscenens likkista. Ett handtag på likkistans insida.